Hej allihopa! Då var det dags för ytterligare ett avsnitt av en månad i min bullet journal. Jag hoppas att du har haft en superb fredag. Jag har haft en bra fredag. Den har varit fullsmältad skulle man kunna säga. Den har gått i ett ifrån i morse tills nu. Och ni hör att det knakar lite grann i golv, eller taket för mig då, golvet är det där uppe, så är det för att min man håller på att lägga barnen och deras sovrum är precis rakt ovanför oss här. Jag tänkte att jag skulle bläddra lite grann från början, för det är bra, nu är det ju den 11:e idag och det är bra eftersom jag har mål och jag vill vara säker på att jag fångar upp alla målen, så vill jag bara kolla hur det går för mig och bara göra en liten check egentligen. Ja. Nå 1500 följare på Instagram och YouTube. Det är ju faktiskt lite spännande. Jag måste ju kika hur det går. Jag är faktiskt lite stolt över mig själv, för jag har varit riktigt duktig på att posta. Både på Instagram för bullet journal men även för mina andra konton. Jag har ju rätt många konton som jag har berättat. Så att ja, jag var bara lite nyfiken. Men jag har inte postat något i varken igår eller idag. Stämmer det? Ja, jag tror att jag postade igår. Men jag kanske inte gjorde det. Jag kanske glömde det. Strunt samma. Jag ska posta imorgon i alla fall, har jag tänkt. Men där är vi ju nu 1100. Det är ju toppen. Hur ser det ut på YouTube då? Det som är spännande med YouTube när man har så här många, när man postar varje dag, det är att det händer ju väldigt mycket väldigt snabbt. 1444 följare. Wow, ja, det var häftigt. Sen så har det finns ju en jättebra Facebookgrupp på svenska för Marie Kondo. Jag ska se vad den heter. KonMari Sverige heter den. Ser ut sådär. Och där är det nu en sån här utmaning igen. Klar med KonMari till midsommar. Och då börjar det med bokläsning nu fram. Och den kickar igång på på söndag kickar den igång. Så vill ni haka på mig och göra en KonMari-resa, så sök till den gruppen, så kommer ni säkert bli beviljade tillträde där. Vara närvarande och säga nej. Ja, det har jag faktiskt gjort. Här har jag fortfarande inte fyllt i än i mina mål. Och det är för att jag har faktiskt suttit i morse och funderat lite mera. Och även här har jag suttit och funderat. Det här vet jag nu hur jag ska göra med det. Så det händer mycket. Det går fort. Då ska vi se. Då har vi januari. Min kroppsläkande. Posta på Instagram. Om jag postar nu ikväll, då har jag ju postat varannan dag, så det är väl lika bra att jag gör det. Leverera alla jobb som ligger. Ja, jag är halvvägs där. Jag är faktiskt jättestolt över mig själv. Yoga varje dag. Jag har ju yogat nästan varje dag. Och det är väldigt beroendeframkallande. Jag lovar. Alltså har man väl kommit igång så är det lättare och lättare, även om det är tungt vissa kvällar. Kläder och garderob är ju det jag har kvar, och det är det jag ska göra här nu. Vi ska se. Skapa målbild. Kläderna ska vara klara den 17 februari. Då ska det vara klart. Jag tänkte att jag ska nämligen göra ett spread för det här idag. Med min KonMari-resa. Men då så ska jag ta det här. Jag har varit sockerfri idag. Jag har huvudvärk. Jag har inte postat på Instagram. Jag skriver att jag har gjort det igår. Jag är helt övertygad om att jag har gjort det igår. Ja, strunt samma. Jag har tagit Oxynorm idag. Jag har inte gjort någon KonMari, men i och med att jag gör det spreadet så kommer jag räkna det som KonMari. En månad i min bujo. Jag har inte sagt nej något idag och jag har inte jobbat med foto idag. Nu ska vi se.
Sen får jag inte fylla in någonting. Nej. Vet ni, apropå det här med 5:30 som jag pratade om igår. Vet ni att jag gick upp 05:10 i morse. Alltså jag är helt i chock. Jag trodde aldrig det skulle hända. Och det är faktiskt allt tack vare Mel Robbins. Mindset Reset. Mindset Reset. Coolt, va? Men nej! Ingenting av det jag har sagt har blivit filmat. Ja, då börjar vi om. Jag har konstaterat att jag var väldigt lugn i morse och sen så har jag känt mig väldigt harmonisk här på kvällen. Och jag är så fortfarande fascinerad över att jag vaknade klockan 10:05 och gick upp. Det är helt sjukt. Jag har lämnat barnen och jag har varit på Rotary. Vi har en jättemysig Rotary-klubb här i Oxberga som jag är medlem i. Som är, ja, det är supertrevligt. Vi ses varje fredag, äter frukost och så är det alltid något föredrag. Jättetrevligt. Sen så har jag inte hunnit med att packa och skicka ordrarna idag. Som jag hade tänkt. Eftersom att jag blev lite sen från jobbet. Så förlåt alla kunder. Men jag tror att ni kommer ha det på måndag. Sen upptäcker jag mitt i alltihopa här nu att när jag sitter och gör den här att den bara stänger av sig själv här, kameran. För att jag har ju inte tryckt igång den. Men. Imorgon har jag en väldigt lång att göra lista. Jag ska fota en kund klockan 10:15. Klockan 11:15 ska jag hämta en lykta. Och klockan 11:30 ska jag hämta champagneglas. Det är så här. Vi har en sån här köp- och säljgrupp i kommunen. Det är jättebra. Man hittar så mycket bra grejer där. Jag behöver champagneglas för jag ska ha party snart. Då behövs det glas. Sen klockan 12:00 så är det utställning. Bilder. Sen eventuellt ska jag åka och hämta en klänning söder om stan. Men vi får se. Sen har jag bara en sån här liten kom ihåg. Fredrik ska på möte. Bokmöte. Det var det. Sen förutom det då imorgon så ska jag skicka avtal. Jag ska fixa min bokföring. Jag ska ringa min kund. Min söndagskund. Kund. Vad är det mer jag ska göra? Gud, jag har så mycket jag ska göra imorgon. Jag ska inventera. Jag vet inte hur jag ska hinna med allting imorgon. Det kommer bli tight kan man säga. Jag har nog mer jag ska göra imorgon. Nu ska vi se. Förlåt, jag måste bara tänka lite. Just det. Jag måste boka biljetter till Norrland. Biljetter. Jag och Hanna ska åka upp till Norrland och hålla workshop i Bullet Journal. En effektiv stresshanteringsmetod. Så jag behöver boka biljetter upp. Flygbiljetter upp och boka bil.
Vi kommer faktiskt utgå ifrån, jag har ju släkt uppe i Skellefteå har jag. Där bor min moster, mina kusiner och min mormor bor där. Och direkt när jag börjar prata om dem så får jag lite brytning, dialekt. Men jag bjuder på det. Så jag måste boka biljetter till det. Så att vi kommer upp dit. Sen ska jag även boka flygbiljetter till Portrait Masters. Jag tror att jag vill åka på det i år igen faktiskt. Det är så himla bra tycker jag. Det är en lång att göra-lista. Sen ska jag göra en att göra-lista också. Har jag tänkt. Imorgon. Den här. Där jag dessutom har lite saker jag ska plocka. Just det. Den där. Vet ni vad? Imorgon ska jag berätta om mitt lilla projekt. I filmen tror jag. Om jag inte är helt slut. Annars gör vi det på söndag. Om ni är nyfikna förstås. Ni får gärna skriva i kommentarerna om ni är nyfikna på mitt andra lilla projekt. Arbete, jag har inte skrivit någonting här. Men det är för att jag blev sjuk så det blev så här dumt eftersom jag var hemma i 2 dagar. Så jag har inte haft så mycket på jobbet heller. Det var det. Sen så tänkte jag ju då, det har ju inte ni hört eftersom att den inte filmade då. Men jag tänkte att ett av de här uppslagen här ska bli ett spread för KonMari. Det står bakpå här men det spelar liksom ingen roll. Eller jo, det gör det nog. Jag vill nog ha bakpå där. Vi gör så här. Här ska vi göra ett uppslag för KonMari. Det är ju så att jag vill ju göra den resan. Och det ska man göra i lite olika steg. Och i den här gruppen då, Facebookgruppen, så är det ju perfekt att följa de liksom tidsplaneringarna. För här är det ju jättebra då, för då är det ju massa saker som man ska rensa. Och då tänkte jag så att men då gör vi ett uppslag för det. Sen har jag massa saker extra som jag tänker så här att den här kanske jag behöver utveckla lite och göra lite längre och lite kortare och sådär. För jag tror inte att jag kommer behöva 2 veckor för kläder. Det kommer gå mycket fortare för mig. För att jag har inte en sån direkt anknytning, koppling. Nej, inte koppling. Vad ska jag kalla det för? Personal attachment. Vad heter det? Inte attachment. Ja, ni förstår. Jag har ingen direkt sån känslomässig anknytning till kläder direkt. Så att jag tänker att det gör inte så mycket om jag börjar då med böcker som jag har betydligt mera känslomässig anknytning till, eller vad man ska säga. Nu ska vi se. Jag vill ju plocka fram lite roliga ställen kanske. Och lite vattenfärger. Jag tänker så här att jag pysslar lite och så speedar vi upp den här. Så sätter jag på lite musik idag.
jag klar. Jag tror att om man lägger ner så här mycket tid och pyssel på ett uppslag, så dels blir det roligare att fylla i. Och blir det roligare att fylla i, då är det bättre syfte med det, för då kommer du använda det. Och använder du det, då når du också det du vill. Och jag har startat den här KonMari-resan tror jag 3 gånger. Det här är alltså 4:e gången jag startar den. Och den här gången så tänkte jag försöka vara väldigt medveten med allting jag gör. Det är därför jag har stämplat på. Den 13 januari på söndag så ska man börja med att läsa boken. Den 27 januari ska man skapa en tydlig målbild. Och som ni märker det så vill jag sätta den här. Och målbilden måste fortfarande knyta an till de mål som jag vill ha. Alltså smärtstillande, gå ner 18 kilo, vara närvarande för mina barn. Alltså allt sånt där ingår i KonMaris målbild. Och det är jätteviktigt att man tar med de bitarna. Så det här ska vara som en liten berättelse här. Och som ni ser här så den 22 juni är det meningen att man ska vara klar. Det är därför jag satte startar den 22 juni. Då startar min målbild. Ja, ibland är jag lite bright. Den 3 februari börjar man med kläder. 17 februari böcker. 3 mars är det papper. 17 mars är det badrum och städartiklar. Och det här är mitt under en badrumsrenovering hos oss. Så det kan ju bli spännande. 31 mars då är det äta och duka. 14 april är det laga mat och baka. 28 april är det kontor, spel och verktyg. 12 maj är det media och el. 26 maj är det hobby och dekoration. Och 9 juni är det sentimentalt. Och alla de här sakerna är ju olika. Det här är ju kategorier i ditt hem. Och jag kan säga att vissa kommer jag bara swisha igenom som ingenting. Och vissa saker, typ kontor, spel, verktyg, hobby. Det kommer ta tid för mig. Så det gör inte så mycket om jag börjar lite tidigare med vissa saker. Men jag kommer sätta i en bock i rutan för varje grej som jag blir klar. Så nu får ni vara mina vittnen på det. Att varje gång vi återkommer till det här spreadet så har jag gjort klart någonting. Och jag ser verkligen fram emot det. Sen blev det lite kladdigt här uppe, men det får man ta. Det blev så. Jag bryr mig faktiskt inte så mycket längre. Hade det varit jag för 2 år sedan, då hade jag rivit ur den här sidan. Men vet ni, om det är någonting bujon har lärt mig så är det att acceptera misstag. För jag har lärt mig att skratta åt dem. Och det är okej. Jag garvar åt det. Det gör ingenting om det inte är perfekt. Och då är jag ändå ganska pillig med min bujo. Ja. Jag hoppas att ni tyckte det här var roligt att titta på. Vill ni göra en KonMari-resa med mig så tänkte jag att då är det bara att haka på. Jag önskar dig en härlig fredag och härlig helg. Hoppas att vi ses imorgon. Var rädd om dig. Var rädd om varandra. Puss och kram. Hej då!